för angelägen journalistik som utstrålar mod och engagemang. En gigant till yta och innehåll. Vinnaren är Blank Spot! Vad betyder det för en digital strateg att vinna stora publishingpriset? Men det är ju sjukt stort och det handlar också så jättemycket om den här sjukt modiga redaktionen som är så beredda att faktiskt förpacka sina historier på en massa möjliga sätt. I broadsheet och i digitalt på en massa olika sätt. Det handlar om fantastiska berättelser som förtjänar att berättas på väldigt många olika sätt, också formmässigt. Nils Resare, var det ett speciellt steg att ta att bestämma att ni skulle göra en tidning när ni egentligen var mera online? Inte för mig faktiskt, jag är mera old school, så att det här kändes jättehärligt. Jag tycker om det digitala också, men jag har aldrig jobbat med broadsheet, men med dagstidningar och sådär, så att det här kändes väldigt hemtomt för mig ändå. Men sen var det inte så många som kunde trycka det här formatet längre, så de fick plocka fram apparater från förråden som de inte hade använt på många år, och det var svårt att layouta det, för att den konsten eller det sättet som man layoutar sina tidningar på, det börjar glömmas bort faktiskt. Man gör allting som magasin och som tabloid numera. Man får verkligen känslan, var tidningarna så här stora förr? Ja, det är ju, som läsare är det svårt att förstå hur man ska vika dem för att kunna läsa texterna. Men det tar ett tag. Men vi har ändå upplevt att väldigt många har läst det som inte gillar det digitala. Så att det har kompletterat jättebra. Är det en bra ett papper att ha med sig ut, därför att den är fysisk? Talar den, berättar den mer och mer än bara nätet gör? Ja, det har varit fantastiskt att ha med sig. Vi har ju hållit väldigt, väldigt mycket föredrag och allt möjligt runt om i Sverige. Och inte minst Martin Schibbye då. Och han har alltid släpat med sig två eller tre buntar. Och ibland tre buntar, det är för mycket. Det orkar vi inte med, vi kommer fram till. Men det har varit fantastiskt. De har gått åt som smör. Och det här är någonting att dela ut som är väldigt, väldigt användbart. Har varit för oss. Och det är liksom en reklam för den journalistik vi vill göra och har gjort. Kommer det en uppföljare? Kommer det nummer ett också? Det får vi se. Det kanske inte ser likadant ut då. Spännande. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket.